Han undrar, åker idioterna till Uganda och propagerar mot svarthetsnormen där? Söndra den västerländskt föreskrivna kärnfamiljstrukturen. Det kryllar av politiskt korrekta människor som propagerar för något de kallar normbrytande. De är imbecilla, lallande idioter. Men samtidigt, vilket är viktigare, farliga politiska extremister. De vill rasera vårt samhälle och de har stort inflytande. Jag ska berätta hur. Varför har vi normer egentligen? Och var kommer de ifrån? De har växt fram naturligt för att vi vill ha dem. Normer är ett smörjmedel som underlättar umgänget människor emellan. De ger trygghet, ordning, stabilitet och harmoni. Normer skapar tillit, håller onödigt obehag borta och skyddar de svaga i samhället. Dessutom bidrar normer till att skapa effektivitet. Utan normer skulle vi ha ett kaotiskt samhälle. Jag är helt säker på att det fanns normer redan på stenåldern. För normer är en del av att vara människa. Ett tillstånd där normerna är upplösning kallas anomi. Ett begrepp som myntades av en av sociologins grundare. Den franska professorn i sociologi Émile Durkheim. Hans forskning visade att människor mår bäst i miljöer där det finns klara normer som styr handlingar, medan människor som styrs av få eller otydliga normer tenderar att vara olyckliga och har en ökad benägenhet att begå självmord. Émile Durkheim har skrivit om det här i sin bok Självmordet, som är en av sociologins klassiker. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Det är en norm att man håller för munnen när man hostar eller nyser. Varför då? För att inte sprida bakterier förstås. Man låter bli att säga till någon att hon är ful i håret även om man tycker det. För att inte göra personen ledsen. Man står i en prydlig kö vid kassan i mataffären istället för att bilda en skränande skock där alla försöker komma först. För det är effektivare, rättvisare och trevligare. Och på bussen reser man sig upp och ger sittplatsen till en åldring som har svårt att stå. Av medmänsklighet. Allt det här är normer. Normer är vad som är normalt förväntat i ett samhälle. Men normerna är olika i olika kulturer. Det finns kulturer där det är norm att kvinnor ska hålla tyst när män är närvarande. Och att homosexuella ska frysas ut och gärna misshandlas eller kastas ner från ett hustak. Eftersom normer påverkar livet så mycket innebär det att alla kulturer inte är lika bra, inte lika mycket värda. Men det är en parentes. Ifall du har lust att stödja min kanal ekonomiskt är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du stödjer min kamp mot politisk dårskap. Ditt stöd betyder mycket för mig. I västerlandet baseras normsystemet sedan väldigt länge på den kristna etiken. Hur sekulärt vi än lever idag så vill jag påstå att vi allihop har Jesus, Bibeln och 10 Guds bud innanför skallbenet. Det gäller även inbitna ateister. Tänk, den barmhärtige samariten. Man ska dela med sig, inte vara girig, älska sin nästa, inte stjäla, inte ljuga. Det ska vi vara glada för. Forskare har kommit fram till att just den kristna etiken är en grundorsak till västerlandets stora framgångssaga. Normer förändras över tid, lite grann. Större delen av normpaketet är intakt sedan lång tid tillbaka, men vissa normer har förändrats. En del till det bättre, en del till det sämre. En riktigt dålig norm som gällde förr var att man skulle ta avstånd från homosexuella. Det är glädjande att den normen nu är bruten och har ersatts med en ny norm, att homosexualitet är helt okej. Det är också bra att vi har blivit av med den gamla normen att man ska gå i kyrkan varje söndag och göra som prästen säger. Men i en del andra fall är det sorgligt att normer har brutits. Till exempel normen från förr att föräldrar ska se till så att deras barn inte lever rövare i offentliga miljöer och stör andra människor.
den normen är helt borta i dagens samhälle, där den råa egoismen istället har tagit över. Mina barn får minsann göra precis vad de vill på stan eller på restaurang. Och skulle någon främling mot förmodan säga till mitt älskade barn, så har de kränkt underverket och då förtjänar främlingen en rejäl utskällning. För den gamla avskaffade normen att det är helt naturligt att ge tillsägelser även till andras barn har bytts ut till sin motsats. Man får absolut inte göra det. En annan norm från förr som har försvunnit men som borde ha varit kvar är att man håller tyst i klassrummet i skolan och visar respekt för läraren. Den här normupplösningen är ett tecken på att vi har kommit in i dekadensens tid, den sista fasen i en civilisations livscykel. Vi har fått den farliga företeelsen anomi, för att använda Emil Durkheims term. Han myntade den. Så är det också mycket som tyder på att västerlandet går mot sin undergång. Många historiker och filosofer är inne på det spåret. Förändringar av normer ska växa fram naturligt, underifrån, inte kommenderas fram av aggressiva och beskäftiga politiska aktivister med en dunkel agenda, vilket är precis vad som sker idag. Ve den som idag inte ställer sig bakom idén om normbrytande. Han eller hon bespottas och deplattformeras. Ta till exempel journalisten Per-Axel Jansson som jobbade på Utbildningsradion på Sveriges Radio. Ledningen på Utbildningsradion genomförde en stor intern satsning på normkritik. Men Per-Axel, han tänkte själv och ville då göra ett normkritiskt reportage om normkritik. Alltså ifrågasätta normkritiken lite grann, tillämpa normkritik. Så som journalister ska jobba. Men det blev inget sånt reportage. Det hela slutade istället med en uppgörelse med arbetsgivaren där Jansson fick lämna sitt jobb efter 9 år som reporter på Utbildningsradion. Vad PK-idioterna inte fattar är att normbrytande har blivit en ny norm. Så egentligen, om vi ska tillämpa normbrytande på riktigt, så ska vi nu sluta vara normbrytande. Intressant nog kan man notera att i praktiken är det absolut inte alla normer som de aggressiva PK-aktivisterna vill bryta. De säger inte, nu ska vi allihop börja hosta och nysa andra människor i ansiktet utan att hålla för munnen. Nej, de fokuserar helt på sina paradgrenar. Hudfärg, kön och sexuell identitet. De pratar till exempel om vithetsnormen och heteronormen. Vithetsnormen. Det är så jävla dumt så det är hål i huvudet. Människor är ju vita av naturen här uppe i norr, där det inte är så mycket sol. Däremot är de svarta i Afrika, för det är naturens skydd mot den starka solen där. Mörk hudfärg är naturens egen solkräm. Svårt att fatta, eller? Man undrar, åker idioterna till Uganda och propagerar mot svarthetsnormen där? Skulle inte tro det, va? För de tycker att svart är bra, men inte vit. Och där avslöjar de sig. Där tittar bockfoten fram. Vänsterns och PK-dårarnas agerande visar att de egentligen inte är ett dugg intresserade av normer och deras brytande. De använder bara det här med normbrytande som ett verktyg för att bekämpa sitt hatobjekt nummer 1. Den vite, heterosexuella mannen. Såna som jag alltså. Det är därför deras normbrytande just är fokuserat på de 3 faktorerna hudfärg, kön och sexuell läggning. Sen pratar aktivisterna om heteronormen
Och det är lika dumt som vithetsnormen. Tacka fan för att hetero är norm. Det är ju heterosexualitet som människans fortplantning bygger på och därmed bygger hela mänsklighetens existens på den. Utan heteronorm inga människor. Vilket absolut inte hindrar att homosexuella och andra sexuella minoriteter accepteras fullt ut. Något som är en självklarhet idag och som jag själv helhjärtat ställer mig bakom. Men det räcker ju inte för PK-dårarna. Absolut inte. De ska göra en jättestor grej av homosexualitet och andra sexuella minoriteter. Höja dem till skyarna och kvotera in dem överallt. När idioterna bekämpar den vite heterosexuelle mannen fattar de inte att de sågar av den gren de sitter på. För det är just den vite mannen, oftast hetero, som ligger bakom i princip alla de innovationer som har tagit mänskligheten från grottorna till det makalösa välstånd vi har idag. När jag skrev det på Facebook blev inlägget raderat och jag blev avstängd på en vecka. Det är också den vite mannen som har skapat det fantastiska och historiskt unika paket av värderingar som idag utmärker västerlandet. Med demokrati, yttrandefrihet, jämställdhet mellan könen och tolerans. Etnisk, religiös och sexuell tolerans på en nivå som världen tidigare aldrig skådat. Och det var den vite mannen som avskaffade det slaveri som tidigare de flesta kulturer har ägnat sig åt genom hela världshistorien. Snacka om att den vite mannen har fina värderingar. I stora delar av världen utanför västerlandet är värderingarna istället till stor del motbjudande. PK-dårarna kunde gott sätta sig på ett flygplan och studera värderingarna i så får de något att bita i. Men det skulle de aldrig göra. För det är inte värderingarna i sig de bryr sig om. Det handlar som sagt om att krossa den vite heterosexuelle mannen. Aktivisterna vill få bort honom från alla framstående positioner och istället kvotera in kvinnor, invandrare och homosexuella. Därmed avslöjar de sig som både rasister och sexister. Det är PK-dårarnas agenda egentligen, deras politiska mål. Det samhälle som den vite mannen har byggt upp ska brytas ner och på ruinerna av hans förment hemska värld ska sedan PK-dårarnas politiskt korrekta paradis byggas upp. Ungefär som när Josef Stalin skulle bygga arbetarnas socialistiska paradis i Sovjetunionen. Det blev ju väldigt lyckat, ja. Man kan ta den rasistiska rörelsen Black Lives Matter som ett exempel. På sin webbplats beskriver de sig själva som ett queerbejakande nätverk som vill nedmontera cis-könade privilegier, där cis betyder ungefär heterosexuell. De vill också bryta ner patriarkala strukturer och söndra den västerländskt föreskrivna kärnfamiljstrukturen. Nedmontera, bryta ner och söndra. Här kan man minsann snacka om anomi. Jag tänker citera KD-ledaren Ebba Busch som skrev om anomi i en debattartikel i Svenska Dagbladet för några år sedan. Dock utan att använda den termen. Jag citerar Ebba. Därför är värderingar lika viktiga för ett samhälle som lagarna. Lagar berör samhällslivet här och där, men värderingar är ständigt närvarande och påverkar alla vardagliga möten, alla regeltolkningar och alla de delar av samhällslivet där lagar inte finns. Att vi hamnat i denna situation beror mycket på den vänster som sätter som sin uppgift att kritisera och dekonstruera normer. Det ska helst inte finnas något rätt eller fel, ingen absolut sanning. Allt har betraktats som relativt. De senaste decennierna har vi sett en kulturell självspäkning där vänstern velat göra upp med västerländska normer och värderingar. Slutcitat.
Jag tycker vanligtvis att Ebba är svag och generellt är långt ifrån att förstå vår tids fundamentala problem. Och än mindre kommer hon med kraftfulla förslag till lösningar. Men just här slår hon faktiskt huvudet på spiken. Ett annat exempel som visar på den destruktiva intentionen hos de politiskt korrekta normbrytarna är ett projekt som Örebro läns museum drev för några år sedan under namnet Att störa homogenitet. Alltså bara ordet störa. Så här säger projektledaren Anna Furumark och jag citerar. Det finns en föreställning om att det fanns en tid av homogenitet i Sverige då alla var glada och lyckliga. Och sedan kom hemska människor in och förstörde. Att spränga den bilden av föreställd homogenitet har varit och är fortsatt en av de viktigaste sakerna i arbetet. Slutcitat. Har hon verkligen rätt? Var det inte så att Sverige före massinvandringens tid verkligen var ett homogent land? Och att vi just därför slapp ett antal väldigt allvarliga problem som vi har nu. Just på grund av att Sverige nu är mångkulturellt och etniskt splittrat. Så här sa den dåvarande socialdemokratiske statsministern och landsfadern Tage Erlander i ett tal i riksdagen 1965 med anledning av raskravallerna som pågick i USA då. Jag citerar. Vi svenskar lever ju i en så oändligt mycket lyckligare lottad situation. Vårt lands befolkning är homogen. Inte bara i fråga om rasen, utan också i många andra avseenden. Slutcitat. Den du. Det där tror jag inte vi får höra från vare sig Magdalena Andersson eller Ulf Kristersson. Som sagt, om du har lust att stödja min kanal ekonomiskt så är det mycket uppskattat. Då har jag möjlighet att fortsätta göra filmer och du stödjer kampen mot politisk dårskap. Och skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev, det finns en länk i beskrivningen här nedan. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det!